Då ska jag lösa den här uppgiften. Jag börjar här då med att dividera med 5. Då kommer de två att ta ut varandra. X i kvadrat blir kvar. 35 genom 5 det är 7. Sen tar jag kvadratroten ur på båda sidor. Så kan x vara lika med plus eller minus kvadratroten ur 7. Det här är ju det exakta svaret. Men vi skulle ju då och skriva med två decimaler så tar jag kvadratroten ur sju på räknedosan och då får jag det till 2,65. Kom ihåg här nu att avrunda på korrekt sätt. Har vi två decimaler ska vi titta på tredje decimalen, femma som säger det att fyran ska höjas. Så 2,65 och den andra lösningen då Ungefär lika med minus 2,65. Och Jag brukar ganska ofta börja med den negativa roten först och den positiva sen. Men här tänkte jag att det spelar ingen roll eh, i vilken ordning man skriver de här. Utan i boken så tror jag ofta man börjar med den positiva. Men jag tänker att jag säger det här i alla fall. Så att man är medveten om att vilket som är x 1 och vilket som är x2. Det spelar ingen roll.